Hej, hej och välkommen tillbaka till mina kanaler på YouTube. Så nu har jag spånat in här och då hittade jag några plankor här som bara låg och jag kan ta dem. Det här, jag vet inte riktigt vilken sort det här är. Det kan vara en väldigt ovanlig sort, fast jag vet inte. Men idag kommer jag i alla fall köra Lumber Tycoon igen. Och idag så kommer jag köra själv. Jag vill inte. Ja, men jag åkte till typ ett ställe där man kan få isträd eller något sånt. Och då fick jag massor av pengar. Så nu har jag 2460. Så jag ska också köpa lite grejer i den här videon. Jag kan köpa en ny sawmill, typ en sån här såg. Så jag tror jag kommer göra det. Och sen, jag vet inte hur mycket ett släp kostar. Fast det ska jag också försöka köpa sen. Och den här får inte plats. Jag ska bara sätta in alla de här maskinen lite snabbt. Jag ska bara sälja det här. Sen tror jag kommer köpa en ny såg. Eller ifall jag har 3000, kanske mer land. För jag tror det kostade 3000 för att få mer land. Men jag ska bara sälja det här lite snabbt. Och jag har nästan 3000. Så jag kommer bara köpa en såg eller också en yxa. Den, typ den bästa yxan som man kan köpa här. Jag ska se, den var 2000. Så jag kommer bara köpa den istället. Så det kommer bli enklare att hugga ner träd. Så det här är den bästa yxan som man kan köpa. Och sen ska jag bara överge den där. Och sen, vad ska jag nu? Jag ska testa den här nya yxan. Så jag ska bara hugga ner det här trädet här. Och ifall jag bara hugger 3 gånger så hugger jag ner det. Så den här yxan är ganska bra. Ner lite träd här och jag tror att ifall jag säljer de här kommer jag ha råd med en ny såg, men
Jag hade typ inget att jag kunde inte prata på en stund. För jag inte hade något att prata om, så jag bara huggde ner lite träd. Och jag kommer ha råd med en ny såg, så jag kommer köpa det innan jag måste avsluta videon. Så jag kommer bara gå hit och sen jag har råd med den. Och sen den nästa har jag inte råd med, så jag kommer bara köpa den här. Och sen kommer jag placera den och sen kommer det vara allt för videon. Så jag ska bara köpa den här. Sen åka tillbaks och placera den. Och den här videon kanske blir ganska kort ifall hela videon är typ när jag måste snabba upp den. Men jag har i alla fall köpt den dyraste yxan som jag vet i spelet. Och sen också, jag har också köpt en ny såg här. Jag ska bara placera den. Ifall, jag tror det är, nu tror jag det är att de här är i vägen. Så jag ska bara flytta dem. Jag tror inte ens att jag måste ha de här nu. Men jag vet inte. Sen tror jag också att den här är i vägen här. Och nu ska jag bara placera den här. Lite snabbt. Och sådär. Och det är någon som skriver till mig nu för jag ska också köpa en cykel idag. Och sen kommer det komma en renoveringsvideo om den. Men det kommer vara allt för den här videon. Hej då.